varför uppfanns tåg egentligen? Jag menar, på den tiden fanns det redan vägar. Häst och vagn åkte på väg och så. Varför gick man inte direkt på bil utan tog omvägen över räls och krångligheter? Jo, allt det där började i gruvor. När man spränger och borrar fram gruvor så får man enorma mängder sten som måste fraktas bort med gruvvagnar. Och sten är väldigt, väldigt tungt. Så även om man hade hästar och ponjer var det svårt att få de här vagnarna upp ur gruvorna. Tills man kom på att man kunde lägga räls. Då fick man ett jämnt och fint underlag och hjulen rullade lätt. Ungefär så här långt hade man kommit när ångmaskinerna började slå igenom. Ångmaskinen var den starkaste motor som fanns på den här tiden. Den användes mest i fabriker och så. Men några började såklart också experimentera med att bygga fordon som drevs av ångmaskiner. Fungerade jättebra på båtar. Mindre bra på bilar, för vägarna var inte så bra och de blev väldigt tunga, de här ångmaskinerna. Men vänta nu, det här problemet hade man ju redan löst en gång. I gruvorna, eller hur? Med räls, precis. Ungefär så gick det till när ångloken slog igen. Numera drivs de flesta tåg med elmotorer, men det är en helt annan historia.